Den kanske skulle skaffa sig en ny och vacker fruga. En trevlig ämnen, snygga ben och jämnt och glatt humör. Jag såg ett par för vår kväll som kanske skulle duga. Det tror jag faktiskt att jag tar och gör. Det är vanskligare det nu, detta här i ovissheten. Den vet ju aldrig riktigt vad jag får. Och går den in på tok, ja då får det stå den i förtreten. Nej, aldrig vet en säker tur det går. Och innan den vet ordet av så har de blivit på tjocken. Då går de liksom annan karaktär. De målar rött på kinderna och svart på ögonlocken. Och är mest hela tiden till besvär. Och har de sen fått svar på detta här med moderskapet, då kommer ju en karl i andra hand. Då har den mista meningen med hela äktenskapet. Då får den bara klämma till ibland. En kanske skulle skaffa sig en ny och vacker fruga. En trevlig inte snygga ben och jämnt och glatt humör. Men den jag redan har där hemma vet får kanske duga. Jo, det tror jag faktiskt att hon gör. Men